än så länge är det då Stefan Nystrands tid från det sjunde heatet 22 och 99 som är den bästa simningen. Och här ska vi nu förutom 8 som tar sig vidare till final. 23 och 67 krävdes till 2013. Väg upp mot mål i det sista försöksheatet. Så har vi först in med tiden 23 och 24 Kristoffer Karlsson från Mölndal. Andra platsen där har vi Alexander Nystrands.